nationen här. Och sjuka är att han hamnar på hindret och han hoppar upp igen. Mitt namn är Elias Håkansson. Jag ska hälsa er så kollar ett varmt välkommen tillbaka till en helt ny video här på min YouTube-kanal. Så let's go! Som jag sa, välkommen tillbaka till en helt ny video här på min YouTube-kanal. Och i dagens video så är det nämligen en till reaktionsvideo, vilket jag vet att just ni där som kollar älskar. Så, det är det vi ska reagera på i dagens video. Så, om den här videon får bla bla bla, ska vi säga 200 likes, så kommer det en del 2. Eller del 2. Det kommer en ny reaktionsvideo redan nästa vecka. Så det är bara upp till er. Så se till att lämna en fet jävla like. Sen innan jag fortsätter så ska jag säga, om just du som kollar vill vara med i nästa video, så kan ni skicka det till mailen. Så då skickar ni helt enkelt in eran failvideo som ni har till mailen som står på skärmen. Och så kommer ni komma med i nästa reaktionsvideo. Och vad är det jag gör när jag gör mina såna här reaktionsvideos? Det är ju ganska uppenbarligt, men jag sitter och reagerar i alla fall på när folk trillar av. Och det är inte vilka folk som helst, det är mina följare som trillar av. Men då brukar jag säga vad man kanske kan göra bättre och ja, liksom bara, det är bara en reaktionsvideo. Så, jag har typ inget mer att säga förutom, ni får inte glömma mina sociala medier som kommer upp här, bam bam bam. Det är Instagram, det är Snapchat och sen har jag en TikTok, men den använder jag inte så mycket, så det skiter ni. Har jag inget mer att säga, så nu rullar vi in i feedsen. Jag undrar vad det är för feeds idag, men det får vi se. Så, det ni ser nu på skärmen är failvideon, den heter fail nummer 3 som ni ser där vänstra hörnet. Men i alla fall, jag har inget mer att säga, så klicka play-knappen där och så tar vi reagerar. Det är nämligen så här att vissa videos är inte även i så bra kvalitet. Vilket ni får hoppla hejsan. Det var lite synd att vi inte såg någon trilla av den, men hoppla hejsan. Hon trillade av i alla fall på gräset, det såg ganska mjukt ut. Så här verkar det vara någon slags, antingen, oj jädrar. Jag tänkte säga antingen är det en hoppträning, eller jag vet inte om man gör sådana här grejer på en ridskola. Jag är osäker, men det var i alla fall en hoppträning. Jädrar, den började vara liksom kika bakåt och jädrar. Uff, vilken save, hon hamnar på fötter. Bra. Och jädrar. Ja, det där var jävligt nu, hon är kvar. Nej, där kommer ni en fötter, men jära, det var, ja, det tog lång tid. Så, oj. Det är väldigt många kick bak ut i den här filen redan, eller filvideon. Men det såg ut att i alla fall gå ganska bra där när hon trillade av. Kom igen Emilia. Tyckte jag. Det var ganska mjukt. Aj. Det där såg inte att göra så, ja. Inte så skönt. Ajajaj. Men här är i alla fall någon fail video. Det är aldrig fail videos. Men uff. Oj. Det var gick jättebra ju. Bra pony. Ja, Nova. Blicken uppåt dit du ska. Jag kan inte så mycket om träng. Liksom är det ett hinder där, eller hoppar man vatten, eller är det... Jag tycker de är jättefina, grav, de har jättefina färger. Jag vet inte riktigt vad det är där. Oj. Tur att det såg i alla fall gå bra ut, en sån här mjuk landning. Det var skönt att det var det. Här är tydligen nästa, eller den filen som var förut. Jag vet inte hur den kommer igen. I don't get it. Eller det är jag som klipper ihop de här, men hur... Antagligen skickar hon nu in så här dubbelt. Det måste nästan vara så. Sänker lite här. Hej. Det går bra. Och hej. Och så hoppa där. Och sen där. Så hon verkar hoppa en bana här. Ganska uppenbarligen.
För det är ju siffror och grej. Och där kommer en häst i vägen. Det här liknar det stället där jag red hos Filip. Det var något ridhus där. Oj, oj. Hon bara hängde på halsen liksom. Hon hann aldrig komma upp. Det är samma här liksom. Hon hamnar i så... Kan någon ta tid på det där? Kan någon ta tid på det där? Hur länge det där tog? Eller hur länge det tog jag där innan hon trillade av liksom. Men som ni ser, som sagt, vissa är inte det bästa kvaliteten. Och det är någonting ni får välja, eller bli van med. Vilken snygg comeback! Vilken snygg comeback. Okej. Okay. Ja, det var fatten också. Det var fatten. Helskotta. Här är inte heller så bra kvalitet, men man kan i alla fall se vad som händer. Hoppas jag inte får copyright för det här. Jag gör en sak kvar. Fast hästen hoppas han satan alltså. Så här. Alltså jag lär mig ändå mycket. Vad hände där? Vad hände där? Vänta, vi spolar tillbaka lite. Det ser ut som att det bara backar i alla fall. Då kanske det blev så att hon trillade eller någonting. Hej TikTok! Nej, jag är lite loser. Nu måste jag muta. Jag vill inte ha copyright. Hej, här är någon tilltäckt låt. Jädrar! Det där såg inte så skönt ut. Här är samma fil igen. Hur lyckas jag klippa in fler samtidigt? Alltså? Den här har jag också redan varit. Eller? Ja, nu trillar hon i vattnet. Så antagligen måste det vara folk som har skickat in från typ någon annan reaktionsvideo. Och sedan så liksom... Ja. Har den tydligen... Riskickats igen. Men... Där snubblade hästen eller någonting. Va? Ej, den där var ju faktiskt kul. Ej, den var faktiskt kul. Oh, jävlar, det där var inte kul. Det här är my friend Malin. Och hon... Aj. Det såg ändå... Malin, får vara helt ärlig, det såg ändå vara ganska mjuk landning. Men jag ser inte om man vågar kom på hindren, men det såg ändå ganska mjuk. Okej. Jag har en sista grej på den här videon. Det här är min kompis Viktor Åkerhjelm. Så håller på med ridning också. Ska bara zooma in lite mer, sådär typ. Lite mer fokus. Men det här är i alla fall min kompis Viktor Åkerhjelm som... Det här var en tävling från den 3 augusti. Sundbyholm. Och den här filen, alltså... Jag har aldrig sett något liknande liksom. Det här är ju sjukt. Så liksom nu kommer han mot kombinationen här. Och det sjuka är... Han hamnar på hindret och han hoppar upp igen. Liksom, va? Jag lovar, ingen av er som kollar på den här videon har sett något liknande än det här. Men, i alla fall, det är allting från dagens reaktionsvideo. Så se till att lämna en fet jävla like. 200 likes är det som gäller. Så kan vi nå det? Det är upp till er. För jag vet att ni gillar det, så det är bara att lämna en fet jävla like. Bam, thumbs up. Men, nästa vecka så ska jag åka på meeting igen. Riksmästerskapen i Sundbyholm. Så jag kommer vlogga det också. Jag blev inte speciellt nöjd med vloggen som kom från Sundbyholm förra torsdag. Eller senaste videon. Det var liksom inte mycket som hände. Så jag ska försöka fixa liksom så att saker sker i nästa video. Men det är ju som sagt vädret som
alltså, nej, det vädret var inte med oss liksom. Och då blev det mycket latch i lastbilen och man gjorde annat och you name it. Så jag ska försöka fixa mer content i nästa video. Men, ja, tack för att ni kollade på dagens video. Så hörs vi i nästa video. Så, ja, peace out.